Om du har en väldigt svag dator och du vill ha väldigt många proxies i din scen så fungerar det inte med varianten som jag visade förra tutorial. Att du markerar den stolen till exempel och sen tar du export proxy. Nu kommer den dessvärre att spara en massa information här som segar ner ditt system. Så att då måste du göra proxyn utanför den här scenen. Och har redan en massa proxies här skulle jag rekommendera dessvärre att du gör om allting, men ta alltid en proxy åt gången så ser du när ditt system kraschar helt enkelt. Och proxy sitter ju som sagt, klickar, nu har jag inga proxy i den här scenen, men den får upp en lista här, så att smartast är att delita den. Och sen rensar vi upp din scen och du går på fönster och sen går du på modellinformation här. När du rensar upp en scen så tar du statistik, rensa oanvända och sen åtgärda problem. Och här hade jag en del problem för att den behöver tänka lite grann. Nej, tydligen inte. Nu har vi optimerat scenen så att nu minskar problemen, minskar chansen att du får en ny krasch. Vad du får göra helt enkelt är att öppna en tom scen, som i det här fallet. Då har jag tjejen här och så drar jag in en kruka här. Jag delitar tjejen. Och så sätter jag krukan i origo. Sådär. Ja, han var lite för lågt, men det får bra sådär. Det är ju sen där, att jag delitar tjejen, vill inte att hon sparas någonstans. Jag går på fönster, modellinformation och rensa oanvända och åtgärda problem. Sådär, det var inga problem. Det första du behöver göra är att vi behöver spara allt det här i samma mapp som du har sparat allt annat i. Så jag går och sparar som. Ska vi se här, ska vi dra in i ett... ska vi se. Nu visar jag bara på en här. Nu ska vi se här. Här är något som heter slutprojekt. Och låt oss säga att det här är min huvudscen. Då sparar jag den här proxyscenen här. Så får den heta proxy blomma 01. Det är ju säkert flera stycken. Sådär. Nästa steg där är att jag sparar över texturen också. Och går på material här. Sen skriver du ska säga i modell. Och då följer du med lite texturer, ganska många texturer faktiskt, att de var blomma, det var ovanligt mycket. Så jag klickar här, tar exportera texturbild. Och får jag gå på samma igen. Slutprojekt. Du ändrar inte namnet här. Och sen fortsätter så tar jag nästa. Ja, då sparar jag den också. Och så tar vi den. Anledningen att jag ägnar mig åt det här, det är ju såklart att texturer och så kan ibland försvinna när man är utanför ett projekt där man vill ha sin proxy. Så att det är lite omständigt. Men om ni exporterar de här så är det bara att dra in dem sen om det inte skulle finnas. Tog jag verkligen där också, Gravel? Jag tror inte jag gjorde det. Det ganska idiotiska lampor som jag såg. Och den här fanns redan, ska vi se. Det här ser ut som att det här är bara färger så då behöver jag inte exportera det också bara en färg. Sådär. Sen gör jag en proxy på samma vis som förut. Jag markerar den. Okej, vart tar jag min proxy? Här ligger den. Tar jag export proxy. Vilken tid det tog när den var tung den här blomman. Kom igen, kom igen. Ja, nu äntligen. Jag drar ner den här till 10. På 10 kommer det inte att synas något med Preview Type ställt till Refined Clustering. Så jag ställer om den här till Face Skipping. Och File Path, det här måste stämma. Annars blir, ja, Sirena slutprojekt. Ska säga slutprojekt, sådär. Där får den hitta Blomma Proxy. Blomma Proxy Proxy får den heta. Spara. Nu ska vi se här, exportera. Sådär. Jag tror jag ställer om den här på en gång till Roma Proxy till en bounding box. Sådär. Sådär. Sen tar jag Ctrl S här. Okay. Sen går jag tillbaks till själva huvudscenen. Och den ligger ju här. Så tar jag, nu kan jag göra det på två sätt. Antingen kan jag ta import proxy här. Det var väl den där, tror jag det var. Så här, bara 158 kilobyte, ingenting. Och jag ställer den där.
Jag tror jag ställer två stycken när jag ändå håller på. Så, ska vi se. Ja, jag gör om den här proxyn på en gång, ska vi se. Jag trodde att det skulle fixas automatiskt, men det gjorde det inte. Ska vi se. Bounding box. Ja, den ligger där. Vi ska se om den renderar som vi vill ha det. Jag tror jag ställer om mina render settings så att det går lite snabbare för er att titta. Jag sätter dem på low. 600 räcker bara för att visa. Och så ser vi hur det ser ut där. Ja, den tog ett litet tag att rendera den här scenen. Kom igen, kom igen. Tråkigast finns det att sitta och vänta på en render. Jag hoppas jag köpte inte texturerna. Ta mig tulingen. Jo förresten, här gjorde den det. Nej, jag tror inte den köpte texturerna faktiskt. Det här är en nackdel om man kör dem utifrån. Ibland köper den inte texturerna. Får vi gå in hit. Oj, jäklar vad det var saker här. Ja, då har man inga val här. Får man helt enkelt titta. Okej, det är något som är blått här. Det skulle nog förmodligen vara en textur. Det är väl den som är fel. Okej, ska vi se. Ja. Oj vad segt det här blev. Ja, nej, då har ingen val. Man får helt enkelt göra ett material för varje scen helt enkelt. Så jag får ta plus här. Materials, generic. Får den här heta blad. Rename, blad. Så läser jag in bladtexturen så jag sparar. Ska vi se, kan det vara i den? Så. Då får du dra in alla texturerna var för sig sådär. Och som sagt, det här är nackdelen med det här sättet att arbeta. Vi kan försöka ett till sätt och det är att vi importerar hela scenen. Och testa så här. Istället för att dra in proxy så tar jag importera Blomma proxy, sådär. Ska vi se om den hittar texturen den här gången. Om den inte hittar det kan det också bero på att den här inte är sparad på rätt ställe. Nej, ta mig turligen, den hittar inte heller. Undrar vart det här scenen är sparad. Jag deletar den där rackaren. Arkiv sparas om. Ja, den borde vara här. Två. Nej, vänta. Sirene, där ska den vara någonstans. Där ska den vara. Där är min proxy. Nu ska vi se. Nu ska vi se om vi hittar texturerna. det här tog ett litet tag. Men nu borde det gå. Ska vi se. Vi testar igen då. Jag drar in en arkiv. Jag testar här importera. Ska vi se, det var det proxyblomma va? Ska se om man hittar sökvägen ut i texturen för att det är ganska segt att ha så många texturer att lägga in dem en och en. Ja, nu ska vi se om den fattar. Nu ligger de sparade på exakt samma ställe. Kom igen. Hej! Ja, då har ni ingen val helt enkelt. Det brukar följa med texturer ändå. Jag vet inte varför det inte händer nu, men som sagt, då får ni ta den långa vägen. Nu har ju sparat över texturerna så att då får ni gå in på proxy här. Ja, nu är det flera stycken här. Och sen får ni ta en och en här. Och jag skulle inte rekommendera att dra in någonting som är så mycket texturer, utan har ni en eller två så blir det lite mer lätthanterligt. Det finns inget annat val dessvärre.